och mer utbildningsradio. Kulturmiljö, historien i landskapet. Om Långbans gruvby, som blev ett förnämligt kulturminne tack vare byborna. Långban är känt för just sin mineralrikedom. Har du brytt dig om det någonting? Nej, nej. Det ligger utanför mina. Det förstår jag mig inte på. Ja, när jag började 52, då bröt jag både järn och mangan. Men mera sporadiskt. När det började på och bara bli dolomiten som var den enda saliggörande att leva på i Långbans gruvor. Då blev det för lite med kapital, så det blir inte, vi kunde inte investera i gruvorna i den mån som behövdes göra. För skulle jag fortsätta här i Långbans gruvor, jag håller med om att då hade jag måste investera i nya hissar och detta, för det var ju nedslitna även det. På morgon åkte ner, kanske om vi var en 24 stycken som skulle ner, så blev det utre vänder. Så det fick göra innan arbetet kom igång. Sedan användes hissarna som bergsuppspelning hela dagarna. Och där vi då, när vi kom dit till station som det skulle lastas ut berget, la rälsar in under, hissarna fick gå ner till den nivån och stå på hissarna. Och så lastade vi våra vagnar, sköv in i en hiss i denna. I hissen här, och det reglar här, slog ur reglarna och sänkte ner om även över bergvagnen, och så ringde upp. Så var sjätte minut så gick det upp en berghiss. Sista juni 72 slogs gruvorna igen. Då var det slutet på en i stort sett 600-årig historia här. Det stämmer. Ja. Det började redan på 1400-talet bryta. Alltså, inte i den här gruvan, för det är ju 20 gruvor här i Långban. Men i Långban. I Långban alltså. Ja, det är riktigt. Var det stora festligheter då när ni var de sista? Ja, jag kan säga, för att vi arbetade, vi skickade både kaffe och tårta till oss själva, för alltså ifrån bolagshåll, så var det ingen hemma den dagen när vi slutade. Vi slutade själva med eget kaffe, och så var VF och med folk var upp och fotograferar och så vidare. Vi talade med dem att de är välkomna upp om de vill vara med på lite kaffe. Men bolaget, de gjorde inget? Det är inte den dagen, då var det ingen hemma. Vad hände sen då, efter 1972? Ja, det hände ingenting annat än alla byggnader blev mer och mindre raserade. Det var ju raserade förut. Det var på flera tak så bara plåtarna ramlade och slog så där. Och vi tyckte det var förnedrande för människorna. Så ABF tillsammans med LO, då facket, gjorde en stöt här inom kommunen. Om våra arbetsplatser och nedläggningar här, så var vi 8 cirklar inom Filipstads kommun. Det var 2 stycken cirklar här. Jag drev den ena. Vi krävde i våra studiecirklar att något måste hända och ske. Så det var början, så att säga, till den här samhällsutvecklingen som har blivit här i Långbån. Det var de cirklarna. Med räddningen och restaureringen. Ja, alltså, just det. Hur känner du när du går och tittar nu på det som är här? Ja, jag tycker det är roligt att komma hit. Men det är deprimerande också det. När jag var ung, då var det väsen och det small och det gnall och det skrek överallt över bakarna här, vet du, med järnhantering och bergshantering. Nu är det tyst och stilla. Men vad jag njuter av det är när jag kommer här, en månad heter, de kommer det massor med turister hit. Det tycker jag är härligt att Långbån i alla fall har blivit en blickpunkt i vår kultursamhälle. I höst återkommer från i våras distansstudiekursen Kulturmiljö, historien i landskapet, med tv, radio och bland annat en bok med samma namn. Intressant för alla som bryr sig om vårt kulturarv i landskapet. För upplysningar och en gratis informationsbroschyr,
Utbildningsradion, kundtjänst 115 80 Stockholm. Telefon på kontorstid 08 784 4240.